Jag såg ett kärlekspar var en stad känd för sin skönhet, men som nu låg i ruiner. Men varför det blev vad det röda? Och varför det tystnade dig? Jo, det stundre studenter vid grön. Så kan våra energier aldrig kan försvinna, mötas på nytt igen om flera miljoner år. Och då kanske du har blivit en potatis eller en tomat. Då vill jag hellre vara en tomat.